Brorsson, hoppsan, Igboanan icke! Det är 1-0 för ÖSK! Efter en rejäl miss i Malmöförsvaret så är det gästerna som tar ledningen lite överraskande. Andra målet för säsongen, påpassligt. Kennedy, Igboanan icke! Andra hade kan knappt börja innan han slog till. Mycket olyckligt för Brorsson och såklart för Wieland också. Ja, det är längre utsparkar från Oskar Johansson och Oskar Brorsson får den i andra läget och ska nicka hem den lugnt och fint till Johan Wieland. Och däremellan springer Kennedy och fiskar upp den här bollen och chansar. Bra gjort, bra agerat och vaket framförallt av Kennedy. Brorsson, säkerheten själv så här långt i matchen och det här målet kommer lite överraskande.